Hej och välkomna till föreläsningsserien som handlar om modern tid, 1800-talet. Det här är del 3, de industriella revolutionerna. Den första industriella revolutionen startade i mitten av 1700-talet i Storbritannien. Sedan spred den sig genom Europa, Frankrike, Tyskland, Sverige och sen bort österut till Ryssland och söderut till Italien. Det var ingen slump att det var just i England som den industriella revolutionen började. Landet hade en lång tradition av förlagsindustri, goda kommunikationer och tillgång till råvaror. Dessutom hade England inte haft någon revolution, som till exempel i Frankrike. Dessutom hade England en fördel till, och det var ett mycket effektivt jordbruk. Enligt medeltida modell var böndernas jord tidigare utspridd och uppdelad. Detta gjordes ur en rättvisesynpunkt. Ingen bonde skulle få all bra jord, utan alla skulle få lite av varje. På bilden representerar varje färg en bondes gård, som ni ser väldigt utspridd. Gårdarna låg samlade längs med en bygata och gemenskapen var stor. Men under den stora jordbruksrevolutionen under 1700- och 1800-talen i England så flyttades gårdarna ut och de små markplättarna slogs ihop till stora enheter. Resultatet blev ett mycket effektivt jordbruk, men bygemenskapen skadades. Denna förändring kallades i England för enclosure och i Sverige skiftesreformen. Jordbrukets effektivisering, bättre mediciner och färre krig ledde till en befolkningsexpansion. Detta gjorde Europa överbefolkat och för att slippa svältkatastrofer kunde man bli emigrant. Den enda andra vägen att gå som egentligen fanns var att börja jobba i fabrikerna. Men fabrikerna var smutsiga och farliga och det var ännu inte olagligt med barnarbete. En av maskinerna som gjorde den industriella revolutionen möjlig var den vi ser på bilden, Spinning Jenny. Maskinen effektiviserade arbetet så till den grad att handspinnare blev oroliga för sina jobb. Vid några tillfällen samlade sig en folkmassa för att storma uppfinnaren Hargreaves hem och förstöra hans maskiner. Han blev tvungen att flytta. En annan uppfinning vars betydelse knappast kan överskattas var ångmaskinen. Trots att det tidigare hade funnits många ångmaskiner så brukar skotten James Watts få äran för uppfinningen. Det är för att han nästan fördubblade dess effektivitet med sina förbättringar. Utan ångmaskinen hade vi till exempel aldrig fått tåg. Tågen var viktiga för att transportera tunga varor över långa sträckor på ett någorlunda säkert sätt. Mot slutet av 1800-talet hade många nya uppfinningar gjort sitt inträde på marknaden. Dessa visades upp i stora världsutställningar där man förundrades över människans nya ingenjörskonst. Eiffeltornet byggdes 1889 som ingång till världsutställningen i Paris. Här visade man upp det nya och moderna stålets egenskaper som byggnadsmaterial. När utställningen var över togs det mesta bort, men Eiffeltornet fick stå kvar. Även inom kemin gjordes stora framsteg med framförallt plast och konstgödsel och färgämnen som nya uppfinningar. Vi ska heller inte glömma dynamiten och vilken påverkan den hade på till exempel gruvindustrin. Bilen var också en ny uppfinning som kom att förändra sättet som folk transporterade sig på. Men från början var faktiskt elbilen vanligare än bensinmotorn. Men kanske störst påverkan på människans sätt att leva hade nog ändå elektriciteten. På bilden ser vi en av tidens verkliga giganter när det gäller elektromagnetism och växelström. Nikola Tesla visar här hur ofarlig växelström är. Tesla tillerkänns också uppfinnandet av radion. Och han ska också ha försökt sälja ritningarna till en dödsstråle till militären, som dock inte nappade på förslaget. Denna tid i människans historia, sena 1800-talet och tidiga 1900-talet, kallas ofta för La Belle Époque, den vackra epoken. Och med så många nya uppfinningar och så bra levnadsstandard som 1900-talets första årtionde bjöd på, hade människan en fantastiskt ljus framtidstro. Nu kunde väl ändå inget gå fel, eller?